que muere en el bunch. Ya que murieron. Oh, yo estoy de babast. Det är så satt. Ja, han kommer gå, men jag fortsätter. Ah, alltså jag har så mycket transverk i mina armar. Men, god morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det torsdag. Klockan är 10:10. Jag har slängt på mig träningskläder och ska bege mig mot gymmet och göra ett benpass. Alltså jag har jättemycket träningsverk, för jag har kört en del armar det senaste. Jag körde armar igår. Ja, igår. Så det känns nu. Men jag ska köra ett benpass med lite marklyft och typ hip thrust och allt sånt där vidrigt. Riktigt vidrigt. Ja. Jag har alltid långbyxor när jag kör vad heter det, marklyft. För att annars får jag så mycket skav på benen. Så här har vi luckan. Alltså det ska vara så himla bra väder när jag kommer dra till gymmet. Jag har ju faktiskt beställt en ny vardagsrumsmatta. Jag tror jag pratade om det i min förra vlogg. Och den ska ju levereras idag. Jag hoppas att den gör det. För att det står att den ska göra det. Men grejen är att med UPS, de är så himla oförutsägbara. Och jag har alltid haft problem med leveranser hem från dem. För att de typ säger att det var ingen hemma. Men då har de inte ens ringt mig. Alltså det är alltid samma grej. Men jag hoppas att allt går bra idag. Och att mattan kommer. För jag är så himla taggad på den. En färgglad vardagsrumsmatta. Våran förra är ju så otroligt grå och sliten och äcklig. Så att vi kände att en ny blir bra. Och en som är lite lättare för robotdammsugaren att åka på. Det var Carls wish. Så att den här är lite mer som våran matta under köksbordet. Så det blir nog jättebra. Jag är jättespänd. Och grejen att det står att den ska levereras mellan 11:30 och 15:30. Och det är ju jättefint väder idag. Så att ja, det får bli att hålla sig hemma. Tyvärr. Nej, men så att jag ska i alla fall gymma nu innan 11:30 helt enkelt. Så det blir nog bra, blir det. Så där då, nu är jag hemma igen. Efter ett benpass. Det gick faktiskt väldigt bra. Jag kände att jag hade bra fokus. Tog ut mig. Pushade mig själv. Så att jag är väldigt nöjd. Klockan är nu 20:11. Så att det var verkligen perfekt. För jag ville vara hemma till 11:30. Och så ber till Gud att det inte är något problem med den här leveransen. Jag har inte fått någon uppdatering. Men jag hoppas ju att den kommer tidigt istället för att den kommer sent. För att då blir det så här. Då kan man bocka av det. Och så kan jag typ, jag menar, hitta på någonting. För nu blir det så här att ja, man får hänga hemma liksom. Om ni följer mig på TikTok så har ni sett att jag har börjat springa lite mer. Och jag har ju nu ett par nya löpskor. Detta är Hoka, hur man uttalar dem. Clifton 8 tror jag heter. Jag har använt dem en gång och då sprang jag 4 km, vilket är mitt rekord. Hade jättemycket blåser och hade fett ont i fötterna. Men alltså jag förstår ju det i och med att det är liksom, det tar ju lite tid att vänja in ett par löpskor. Och man får ju liksom pendla mellan de jag är van vid och de här. Men jag fick ju blåser då i hålfoten heter det. Alltså det är här liksom, här på insidan. Så att jag har beställt ett par nya sulor som ska liksom kompensera upp och liksom fylla ut hålfoten så att säga. Så att det är ju superspännande, jag ska öppna dem nu tänker jag. Oh. Nice. Så här ser de ut. Så de ska ju då kompensera upp här. Spännande. Eller ska man lägga dem? Ska man byta ut den helt? Det är frågan. Ah ja, jag har ingen aning. Thank you.
klockan är nu 2:15 och vi ska nu geocacha lite grann. Vår matta finns att hämta ut, så det ska vi göra efter vi har geocachat. Och till er som inte vet vad geocachat är, det är typ så här små gömmer som folk gömmer runt om i naturen och sånt här. Och så ska man hitta dem med hjälp av ledtrådar och bocka av dem helt enkelt på en karta. Jag vet inte om det var dåligt förklarat. Men det har vi gjort lite till och från, speciellt på sommaren gör vi det. Det är inte så kul när det är kallt ute. Så nu så ska vi leta efter några geocachers. Jag ska bara avgöra den här gröna. Den är säkert under bänken eller något. Är det uppe? Hej! Halvfalt. Gå runt här som idioter. Den var ju inte alls gömd. Det var ju lätt. Nej, det var inte så. Spännande! Tack för att du skickade färgerna. Okej, så här har vi mattan vi har nu. Den har vi haft sedan vi flyttade in. Vilket är 2 år. Nästan lika gammal som du, Alfons. Nästan lika rutten. Jag skojar. Nej, men den är fett äcklig och så. Så att, ja. That's for nu. Och här har vi den. Alltså, jag är så taggad. Ska vi öppna nu då? Jag håller i plasten. Du rör ut. Sanningens ögonblick, Kasper. Jag är rädd. Alfons, du får flytta på dig. Jo. Kalla pojkar. Jo, kolla! Åh, vad fin! Wow, pojkar. Det är klart att den är godkänd. Ja. Jag sitter och tittar ju. Gå och lägger sig på den direkt. Gå och lägger sig direkt. Ja, den var ganska trevlig, va? Nu så ska vi försöka byta den här mattan då, helt enkelt. Och det kommer bli en pärs. I och med att den är ju gigantisk den vi har. Alfons, han tycker ju om den. Alltså det blev så fint. Så fint. Och den här har jag flyttat på hitåt. Nu är det lite kaos här. Men jag gillar det. Så det här är lite mer space nu. Very nice. Och sen så har vi ju våran nya medlem. Robotomsugen där. Kolla vad fint. Wow. Before we let it go to rest.
He's such a heartbeat pounding in your chest in this story. Det börjar röra sig mot kväll. Vi har ätit middag, tagit en dusch. Det behövdes ju. Jag hade ju inte duschat efter gymmet för att, ja, i och med att vi har fixat med matta, det var ju svettigt nog. Vi har ju varit ute och så, så det var skönt att få duscha av sig nu äntligen. Ska se, jag ska plocka fram en skål. För att vi var och pantade. Och då förpant kvittot. Så köpte vi kött till middag. Och sen så unnade jag mig lite godis. How's your day? Oh, yeah, pretty good. Pretty good, just catching up on...